Hej och välkomna! Ny film, nytt äventyr. I Norge! I Norge och testar camping i Norge. Så vi är på Nyheim camping. Så häng med och kolla norsk camping. Här är själva receptionen och det här ligger alltså typ 20 mellan Trondheim och Mo i Rana, så det är 270 km norr om Trondheim och 200 km, alltså 20 mil söder om Mo i Rana, så någonstans mitt emellan. Okay. En camping på och campingstugor och ställplatser och med el. Men vi vet inte riktigt hur många, för de är liksom överallt. Ja, man ställer sig lite, det finns ju liksom inte markerat. De har, en del står mellan husen, ni kommer att se. Men det är så här funkar det i alla fall, att vända ni ser det. Där är det en lyxstolpe och i den så är det en låda. Och i den så finns det fyra uttag och där borta vid björken är likadant. Så även det här området här mitt emot som ser ut som det är någons... Det är säkert deras industrilokal, precis. Här får man också stå. Och så man väljer om man vill stå på... Ja, här ska man kanske inte stå på asfalten, men där kan man ju stå på asfalt och där kan man stå på gräs. Men här checkar man in? Ja, man checkar in. Och här finns det ju då allt utom gråvattens eller svartvatten och svartvattenstömning. Det finns inte. Nej. Men man kan... duscha, fylla på vatten, tömma toa, tvätta, diska. Ja, så här är receptionen och så är det så här stugor som man kan hyra. Så men vi kan gå in på, ska vi se. Börja med att gå in på toa. Och här är lite avfall som man kan slänga skräp. Så här är då, här är toan. Ganska enkelt och men fräscht, det är rent. Så det är två toaletter och så en bänk som man kan ställa. Två handfat och sen är det två duschar. Och duscharna är rymliga och bra. Ser du hur så? Ska testa dem imorgon. Så. Och det kostar ingenting extra att duscha. Det som är här dock att det är bara en liten krok att hänga av sig kläder. Så det är inte så mycket mer. Så man får nog klä av sig här inne eller något. Innan. Men det är en herr- och en damavdelning. Nu börjar det regna. Det börjar regna. Mm. Men vi går bort dit. Mm. Det bara regna så vi måste skynda oss. Och här bak här kan man hänga tvätt. Och så har vi en handikapptoa. Kan gå in. Så den. Ja. Och en, även dusch. Ja. Och skötbord. Ja, just det. Här är också ett torkskåp och ja, det var det de sa, att det en tvättmaskin. Ja, just det. Mm. Och torkskåp. Mm. Och så för toatömning. Har vi där. Ja, inga konstigheter. Kan inte tvätta händerna, men det får man väl göra på toa. Ja, och så deras kök, och det här är egentligen deras personalutrymmen. Så här har vi en tvätt. Och här har man mikro. Och man kan diska. Här satt de och åt när jag kom och skulle tvätta. Personalen, precis. Och här är också då en spis som jag förmodligen använder. Och här är det lite vad det kostar. Tvätt, 50 spänn, norska, för tvättning och 50 för torktumling. Så här står folk då mellan stugorna. Och det bor nästan någon i alla stugorna. Ja, i alla stugor, ja. Så det är mycket folk här. Alltså, ni ser ju hur nära vattnet man är. Alltså, de är ju tältet. Ta två steg så är man liksom nere.
Och så har vi en båt, den fick man låna. Eller var det? Jo då, vi ville ut och fiska så kunde jag det. För här fick man faktiskt fiska direkt ifrån ja, utan fiskekort. Så här är en badbrygga som man har dragit upp. Så engångsturister får faktiskt fiska här utan fiskekort. Jaha, okej. Okay. Mm. Som ni ser, det är liksom, det är nere vid älven. Eller något, någon älv. Norskt. Så det vill ligga fint bland bergen. Ja, men så är det såna här små sittgrupper och det är grillplatser och det är lite sånt överallt. Ja. Så. Men det, jag tror att det är nästan fullt, men det är helt tyst. Ja, men stugorna där är det lite så här. Och sen ska man ju veta då att bakom på vallen där, bakom husvagnarna, där går E6an. Så på dagen är det nog, det är ju en del trafik här. Och sen på andra sidan, i granarna där bakom man... granarna, ni ser där, det ljusa lite grann där, det ljusa partiet där, där går tågspåret. Och jag har hört tåget en gång och det låter ganska mycket. Men jag vet inte hur det kommer att låta på natten, om de kör på natten eller inte. Det är samma sak med bilarna, jag har ingen aning hur mycket trafik det är. Och så kan man åka upp här och vara på en platå, så vi går och tar den här vägen. Så det blir liksom en, man gör en liten, det är en vändplan som det är. Och så får man leta upp sin plats. För det, man eller får inte en speciell plats. Nej, det utan finns man ställer sig där man vill. Man ställer sig där det finns ledigt. Ja, ni hör bilarna här från E6an. Så vi tror att vi har varit smarta som har ställt oss då bakom den här lilla platån. Ja, nedanför vallen så kanske det låter lite mindre. Vi får väl se. Men stugan är allt från jättesmå till det här pampiga saken. Men det här känns som två stugor. Ja, det är, faktiskt. Ja, en ingång det är två på ingång sidan, på, ja. Precis, på var det sida. Det är gulddekor grej. Ja, det är inte guldigt trä som det är utsnidat. Tror jag. Ja, jag vet inte. Men som sagt, det är så här picknickbord som man kan sitta vid. Så här står då husvagnar och husbilar. Då har man en ganska bra utsikt härifrån. Ja, man har en ganska schysst utsikt. De, framförallt så ser de ju våran bil. Så de har, idag har de en extra bra utsikt. Här står vi där nere. Och vi behöver stänga takluckan innan det börjar regna ordentligt. Ja. Och det är lite alla möjliga nationaliteter. Hej! Hej! Oh, här var det... Det var lite blött. Kladdigt. Ja, och sen har de lite grillplatser. Så den här grillplatsen är jättefin. Som det är lite vindskydd i den här lilla stugan. Och så är det en grillplats. Där man till och med har en litet... Där man kan laga mat på den, ser ut som. Ja, det är såna här riktiga liksom grillpannor. Ja, precis. Riktig grillpanna. Fast nu har de... Ja, precis. Och så lägger man grill. Ja, just det. Grillen där och så lägger man... Ja. Sen har ni ett ovanpå där. Ja. Trät vet jag inte om man får... Ja, man får nog fixa... Eget. Precis. Låna en yxa. Eget ved. Det här regnar ganska mycket, så vi vet inte om vi kommer loss imorgon. Ja, vi ställer oss lite sådär på sniskan, precis som den här husvagnen. För vi tänkte vi kanske är smarta. Vi får se. För jag tror inte vi kommer fastna så mycket, men om vi skulle fastna så skulle de lova att dra loss oss. Vi har redan förvarnat. Ja, men det känns, alltså det här känns hårt. Men ja, man vet inte, det är nog 3,5 ton. Men ja, så det är så här. Här är lyktstolpe. Och då ser ni att här är det 4 uttag och 4 säkringar. Så inga konstigheter. Och som sagt, det ligger precis vid älven. Vad är det för älv? Googla. Och här har vi också en, vi ställer oss bredvid en sån här sittplats. Och sen här är det samma sak här.
en liten eldstad, men däremot här finns det ingen grillgaller. Och sen en soptunna. Och om man vill lämna flaskor. Ja du. Vad säger Google? Google säger inte någonting. Men då återkommer vi vad det är för något imorgon. När vi summerar hur natten har varit. Mm. Nej, den är bara jättelång. Ja, då har vi spenderat natten här i vad heter det nu då? Nyheim camping, ja precis. En regnig natt. Ja, och vi stördes inte av tåget. Nej. Det hördes inte. Nu regnade det inne och det kom lite bilar. Vid sex hörde en bil, men det var ändå inte så mycket. Nej, det är ingenting man kan haka upp sig på. Så det är lugnt och tyst här. Så det är den enda som kan störas. Bli störd av de grannarna då. Ja, och de skötte sig också. Ja, men som sagt, bilarna, det körs inte så mycket på nätterna, så det är inte. Och det man ska tänka på det i duschen var det ju att det är bara en liten krok som man kan hänga kläder på. Mm. Inne i duschen. Så antingen så får man packa smart. Men då kan de ändå bli blöta. Eller så får man lägga det utanför. Jag hade tur. För när jag gick till toan så var det fullt fullt i båda. Då gick jag faktiskt över till handikapptoaletten och där finns en dusch. Så jag duschade där och där fanns det mera avställningsytor. Jag ställde mina tofflor så långt bort det gick och det var sjöar i dem. Ja. Det var det även kan jag säga på alla andra campingar jag har varit på. Där har jag ställt tofflorna på bänken för att det skvätter ut. Mm. Jag ville kolla här hur mycket det faktiskt blev på golvet. Men alltså det är en jättetrivsam camping, otroligt goda ägare. De är helt underbara alltså. Så det är mysigt. Man kan absolut komma hit för en natt. Ja. Det tycker vi. Ja. Även när det regnar. Vi får se om vi kommer loss. Ja, det blir intressant. Så här har det ju regnat hela natten, här står vi. Så vi får väl se vad som händer, om vi kommer loss eller inte. Det återstår att se. Spännande är det, men det är schysst utsikt i alla fall har vi. Ja, men det var det. Det var det. Nu åker vi till Narvik. Så tack för att ni har tittat, så åker vi mot Mo i Rana faktiskt först. Ja, okej då. Så syns vi snart i ny film. Hej då!